Glöm inte momsen. Vi ska nu prata om moms, som är en mervärdeskatt som ska betalas på majoriteten av alla varor och tjänster. Du som driver eget företag ska betala och redovisa moms till staten genom Skatteverket och du måste anmäla dig för att bli momsregistrerad. Momsen är nästan alltid inräknad i priset av varor och tjänster när de köps privat. Men du som företagare själv måste lägga på moms vid försäljning av egna varor och tjänster. Beroende på vilken typ av vara eller tjänst som du säljer så finns det olika momssatser. Momssatserna är 25, 12 och 6% där normalmomssatsen är 25%. Momssats på 12% gäller för bland annat livsmedel, restaurang- och cateringtjänster och rumsuthyrning. Momssatsen på 6% gäller bland annat för böcker, tidningsbroschyrer, persontransport som buss, flyg och taxiresor. Observera att alla momssatser har undantag. För en exakt lista över vilka momssatser som gäller hänvisar vi till Skatteverkets hemsida. Hur ofta du ska redovisa momsen styrs av företagets redovisningsperiod som kan vara en gång per månad, en gång per kvartal eller en gång per år. Om du väljer att redovisa momsen en gång per år så är det viktigt att du lägger undan pengar för momsen så att du kan betala den dagen det är dags. Och du, tänk på att momsen inte är en kostnad, det är pengar som ska betalas vidare till Skatteverket. Vi ska kort gå igenom ingående och utgående moms. Den utgående momsen är den moms man tar ut på sin försäljning, det vill säga när du fakturerar någon och lägger på moms på fakturan. Denna moms redovisar du och betalar in till staten. Den ingående momsen är den moms du får betala när du köper in varor och tjänster för din verksamhet, det vill säga när du får en faktura. Denna moms får du göra avdrag för i momspliktig verksamhet som du får tillbaka från Skatteverket. Vi vill göra dig uppmärksam på att i de allra flesta fall som du får tillbaka moms så har du sannolikt för höga kostnader i relation till din försäljning. Med denna hjälptabell kan du se hur du kan räkna för att få fram inköpspriset. Om du ska sälja varor till och köpa varor från företag och privatpersoner utanför Sverige så tänk på att handel inom eller utanför EU har andra regler. På Skatteverket hittar du information om hur du ska redovisa din handel till Skatteverket och vilka andra faktorer du behöver ha koll på. Det kan vara en bra idé att kolla upp potentiella leverantörer eller andra som du ska göra affärer med för att se hur deras ekonomiska resultat utvecklas. Du hittar denna information på flera sajter som allabolag.se, hitta.se eller proff.se. Här hittar du en översikt över företagets nyckeltal, redovisning, befattningshavare och företagsinformation.